Den har penis i sin väska. Compound crossbow. Vi har en FN-fal och en med kikarsikte, eller är det värmesikte på den? Ja, nattsikte. Ja, så. Vi får inte plats med fler vapen i den här spelen. Många är det? 10. Jag vet inte hur det är med just den där, men Uralen är det 11 vapen det går in. Det är ditt plan, är den i det? Ja, mitt och mitt, det är väl den som hittade det. Nej, det är vårat. Vart har ni gömt lastbilen då? 084-066. Ja. Vi hör ju er nu, fan. 084. Jag kommer ut på fältet. Nu är jag precis här. Ut på fältet. Jag är precis nedanför helikoptern. Okej. Om ni ser den här stora stenen ut på fältet här. Ja. Ja, ställ er där så. Har ni lastbil? Ni ser inte lastbilen där uppifrån? Ser. Ja, men du vet ju var stenen är, Peter. Typ. Ja. Är det vägen ni får kasta in? Det är ingen som har hoppat ut. Nej. Granarna. Jaha. Ja, här får jag flytta. Här. Men det tog en stund. Ja då. Det är precis lite ut taket man kan se. Ja. Men det är bara precis en vinkel som man kan se det ur. Okej. Då hoppar jag in. Ja. Oj, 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 oj. Ni håller på att smälla in i stenen. Jävla autohover, jag hatar det. Satte du på autohover? Nej, men jag hade det på och så bara fick det ett spel. Kör manuellt istället. Ja, springer. Autohover blir väldigt upprört när man kommer nära marken om man vill. Kommer du, Marcus? Jag håller på att lasta om lite vapen. Är det meningen att jag ska hoppa in nu, eller? Du vill göra som du vill. Jag försöker, men ni åker iväg. Nu. Då var det bara jag. Varför sitter jag här för? Kan inte jag få vara tillgång? Ja. Nej, det var jag. Upptaget, det var inte. Nej då, för fan, det är dumt som fan sitter. Nej, det är inget. Ingen spelar ingen roll för mig heller. Eller? Kommer du ihåg den dagen när vi hittade Adek? Ja. Försökte skjuta honom. Ja, vi flög med två helikoptrar över Elektro och spelade Ride of the Valkyries. Mm. Hörde, Marcus? Ja. Jäkta på lite. Jag inte hela jävla natten. Säkert. Sköt inte jag den där grisen. En gris. Han är orolig att vi inte hittar hans helikopter. Vad jag gör? Jag la av mig DMR-en. Lockade upp min kära Barrett. Och crossbow. Crossbow. Jag har i alla fall två confirmed kills. Så
spelar du? Interna chattfunktion. Det var en hacka. Ja. I'm in. Go. Och det är nu. Det är Kivik. Eject. Den flyger ner och kraschar. Mamma smider. Ska vi kolla några öar nu? Ska vi kolla fängelset? Ja, kan vi göra. Fängelset kan vi kolla. Vilket bränsle har vi? Full tank. Ner i 30 km i timmen. Jag visste inte att det var så här folk dog. De försökte överstiga det här berget. De var ju jävla noobs. Kontakt vänster. Två. Eller någon djur. Ja, det är det. Utan. Prickskytte. Hade de varit på min sida hade de varit döda. Kusen. Ja, eller hur ska man motstå helt? Kom ni sitt. Jag inte på autohower precis som för marken. Nej. Precis. Gör det en stund innan jag går ner. Ja. Alla trycker på eject över ön. Observera alla. Hoppar alla automat. Är det ett fängelse eller? Ja. Jag tror det går att gå in igen. Jävla lyckstorm. Hoppa inte ut så tidigt. Nu spånade zombies. Det är fullt med zombies där borta. Oj. Oj. Fuck them up. Jag tror inte det går att gå in. Gå in i tailgunnen. Nej, jag kan inte komma in här. Vi kollar en oljeplattform. Oh shit, en zombie här inne. Skjut inte nu när vi kommer tillbaka till helikoptern. In. De kan inte... zombiesarna kan inte gå under rotorbladen. Så jag kommer stanna utanför. Hej zombie. Jag knäppte en sån med armborst. Nice. Hur är det? Jag tar en oljeplattform då. Ja. Kom in och slakta lite zombie så att åker runt. Det ser ut som att vi sprang en spelare. Det ser ut som att vi körde in i en stolpe. Han är desperat och vill komma ifrån ön. Hjälp, ta med mig. Han har gömt sig jättelänge. Nu ska vi se om vi hittar någon oljeplattform då.
Jag har sett en YouTube-video när någon landar på den. Aha, jag känner mig genast säkrare. Det har vi inte spelat in det här. Nej, precis. Fan är han? Jag vet inte, det står ju i vattnet som markering vart de är någonstans. Det här är vi långt ifrån. Vi kör ett helt fel håll. Vi kör inland. Ja, men jag vänder precis inåt. Precis, den där riktningen ska vi. Tre och en halv kilometer kvar. Det ligger någonting som är ganska nära till fängelset. Det kanske bara kändes som att det var nära bara för att jag var i planet. Ja, kanske. Ja, precis. Så dålig view distance. Nej, vi är på väg mot den. Drilling platform står det där, ja. 1400 meter kvar. Tror inte att vi var på så här långt ut när vi hittar dem. Kanske inte när vi står. Vi är precis i det området där det står att det ska vara drilling platforms. Ja. Dra mot fängelset nu då, i den här riktningen. Nu åker vi norrut. Här är den. Ja. Ser landningen nu på andra sidan, ja. We're all gonna die! Max, I just know it! Max, man består då. Oh, jag tänker att... Titt i den höga kranen, jag vet inte. Oh! Oh, hej, kranen! Ta det från andra hållet! Måste slå av autohover, det får slåss med mig. Ska du åka ut hit själv nästan först? Gjort dig editor. Ja, det var kul att lära känna dig, gammal. Jag trodde inte det skulle bli en storm och sånt här så att det påverkade flygning och sånt. Ja. Jag kommer väldigt vindbuss nu och bara slår in oss i sidan. Här går allt. Okej, nu är det. Och så ramlar våran helikopter över kajkanten. Han kan inte landa här, hans plan är för stor. Den som ramlar ur och slår ihjäl sig får skylla sig själv. Det är inga skuggor alls på den här. Nej. Det här får jag ligger i skit. I want it. Ja. Oh. Nej, här verkar ju inte finnas någonting. Går du sätta upp tält här är min fråga. Mycket bra fråga tycker jag. Ner i den här containern. Så helikopterna drar det här.
Välkommen till The Hunger Games.